Tjena YouTube, välkomna till en het video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att jag ska göra en challenge och det är att jag bara får använda lasersvärden. Okej? Okay? Och då kanske ni undrar, men hur kan du spela med lasersvärd nu? För de finns ju inte längre. Jo, det ska jag berätta för er att den här videon spelade jag in under Star Wars-veckan. Så den är typ en vecka gammal video. Men den är lika bra för det allihopa. En liten, vi får lite nostalgitripp tillbaka en vecka för att känna på hur det kändes att ha lasersvärd. Men tumma upp videon och ni gillar det jag gör. Subscribe också på kanalen och använd gärna Crate Code Kebab om ni vill supporta mig. Så hoppar vi in i videon. Ha det fett. Hej. Yo, allihopa. Vet ni vad det är dags för idag? Vet ni vad det är dags för? Det är dags för bara använda lasersvärd, okej? Okay? Only lasersvärd. Och jag har ju Luke Skywalker här. Och denna challengen försökte jag på mig 2020. Jag vet inte, det är nog ingen som har sett den. Men hur det slutade. Det slutade i alla fall med att jag aldrig mer skulle göra om denna challengen. Bara använda lasersvärd. Och det kommer ni få se här. Åh! Nej, alltså jag pallar inte, fan! Alltså, nej, vet du vad? Det går inte att vinna med lasersvärd. Det går inte. Nu ska jag aldrig mer göra det, för nu är det över. Men, nu är det dags att göra ett nytt försök 2022. Är vi taggade för detta? Är vi psykiskt redo för att gå runt och köra med bara lasersvärd eller? Alltså, finns ens lasersvärden kvar? Det är ju frågan. Är det fortfarande Star Wars-vecka? Och nästa fråga är, kommer Star Wars-veckan försvinna? Har ni någon... jag är ju Luke Skywalker. Har ni någon koppling till honom eller? Hur många där ute har lekt att man är en Jedi-mästare? Alltså när jag var liten så ägde jag ett Darth Maul-svärd. Fattar ni vad coolt det var? Och så hade jag två andra svärd som var Obi-Wan och han gröna svärd. Vad hette han gröna? Qui-Gon. Qui-Gon. Sai-Quinn. Vad heter han? Han hette någonting i alla fall. Han spelas av Liam Neeson i filmerna. Vad heter han? Qui-Gon Jinn. Så hette han. Ja, så att jag var alltså Darth Maul när jag var liten. Och så var mina två kompisar Obi-Wan Kenobi och den andra var Qui-Gon Jinn. Så sprang vi runt där som P12 och lekte med lasersvärd. Och slugs med dem. Och jag vann ju alltid. Och där har jag mitt lasersvärd. Det jag tycker är konstigt är att han har ett blåst lasersvärd. Luke har väl ändå grönt lasersvärd eller? Det är lite konstigt tycker jag. Han fick väl ett blått lasersvärd av Obi-Wan till slut, antar jag. Men han började ju med ett grönt, eller hur? Alltså det första lasersvärdet Luke hade var väl ett grönt. Vad hade han blått först och sen grönt? Var det inte tvärtom? Hade han inte grönt först och sen blått? Eller är jag helt ute och cykla? Nej, jag vet inte hur många som vet om Star Wars egentligen. Det verkar ju bara vara jag som kan Star Wars här. Jag är en riktig Star Wars-fantast. Jag behöver bara ett lasersvärd. Det dåliga med de här lasersvärden är ju faktiskt att de inte går att slänga. Och man kan heller inte använda The Force. Det hade jag velat göra. Jag menar, om lasersvärd finns, då kan man väl lika gärna kunna använda The Force. Det är det som gör att man blir en Jedi. Åh! Han har grönt! Va? Vänta, finns det både... Finns det både gröna och blåa lasersvärd? At the moment. Vänta nu. Jag har tappat något. Finns det både grönt och blå lasersvärd i Fortnite? Aha, jag trodde bara det fanns blå. Ja, men då är det inte så konstigt. Då makade det ju ändå sens, det där jag berättade om innan. Jag tyckte det var konstigt att det bara fanns blåa. Men om gröna med finns så är det ju lugnt. Då fattar jag. Vet ni vad? Vi ska dra dagens skämt. Är vi taggade för dagens skämt eller? Dagens skämt skickar man in på min Instagram. Och på Instagram heter jag ju Kebabs. Det vet ni alla nu. Och dagens skämt är inskickat av Alvart. Inte Albert, Alvert. Då är skämtet så här. Vad händer om en häxa åker över en öken? Vad händer om en häxa åker över en öken? Det blir en sandwich. Roadkill, men det var ju fan en groda. Fattar ni? En häxa på engelska heter ju witch. Fick jag roadkill till? Nu jäklar kommer Luke Skywalker in action. Check this out, everybody. Vad är han då? Åh, vad coolt! Åh! Oh! Han har ett HP! Nej!
Nej, du skämtar med mig, mannen. Det finns ju inte. Nej, det där går inte. Jag tar en paus i några dagar. Vi ses om några dagar. Bye bye. Vänta, är det där 12 000 XP? Den lilla 80k. Okej, ja, då är det ju kört. Så det, om jag klarar det här får jag en level. Då har jag 48 kvar. Okej, det här är kört. Det här kommer... Det där kommer ta lång tid. Jag borde köra på Isabels konto så jag får den där recruit a friend-grejen. Chilla, mannen. Nej, där kommer en duva. Körde rätt in i väggen. Aha. Vad dåligt med lasersvärd. Ja, typ allt. Men vadå, om jag går in och spelar Pissabells konto, hur långt tror ni då jag kan komma då? Kan jag dra 50 levlar då dir? Hon har inte gjort någonting. Eller tror ni fortfarande det är timmar jag kommer behöva lägga? Det här är nu, Erik. Men vad tror ni då? Hur lång tid kan det ta? Då är alla quest kvar på hela säsongen. 2-3 dagar. Nej, det där är för lång tid. Fan med. Kolla nu här när jag vinner med bara lasersvärd. Är ni redo eller? Alltså jag kommer ju vinna med bara lasersvärd. Eller hur? Only lasersvärd. Jag har inte ens på mig Luke Skywalker skinnet. Det är dåligt. Det är jäkligt dåligt. Hej. Vad behöver jag? Vad behöver jag för att vinna med lasersvärd only? Jag vet inte hur många gånger jag har gjort det. Bara använda lasersvärd. Det måste jag nog ha gjort typ 2 gånger. Jag behöver shockwaves. Jag behöver... Den behöver jag. Precis. Och så behöver jag... De behöver jag. Wow. Det var typ som att någonting kollade på mig. Kallade på mig. Klart den här kommer. Sås på perran. Nu kör vi allihopa. Jag och min gris. Kom igen nu, Britt-Marie. Kör för fan. Visst har inte jag använt några andra vapen i detta gamet. Eller hur? Ni som gillar Star Wars. Nej, ja, vänt. Upp med svärdet då! Men hallå? Men va? Okej. Nu kommer jag in i en dålig fas här. Okej, hur tar jag den här? Big, big, big! Oj, där flör min mat. Där ja! Så ja, Jack! Nice! Vad hände? Då kan jag ta han, jag fattar inte. Sky, det är ens var möjligt att döda någon med lasersvärd. Nej, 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 nej. Inga mats. Inga mats. Jag har inga mats! Jag har fan inga mats nu. Jag ska vinna detta allihopa.
Bara använda lasersvärd. Svett Fortnite. Höstlov. 2022. Nej, han är efter mig. Fan. Fan. Fan med... Jag är död. Eller? Jag tar den. Tar den fem nästa eller? Jag hinner in. Oh my god, jag lever. Jag lever. Hur lever jag? Hur lever jag allihopa? Jag fattar inte hur jag lever. Jag fattar inte detta. Ja, jag lever. Det är helt ofattbart. Fråga mig inte hur. Vad är jag alive? Det här ska inte få hända. Typ. Så känner jag väl. Ja, hela servern skjuter på mig. Det är helt stört. Alltså, ett dropp utan healings. Heals. En nice drop. Det där droppet är helt duga. Vad tror ni då? Can I take this or not? Låt en shield-bubbla. Alltså lasersvärden är ju sämst. Jag har redan kallat ut att de är sämst. Typ det sämsta itemet som finns. Jag ska inte ens få vinna med detta. Ah, jag missade. Nej, den sköt inte. Usch, tur. Eller löser jag inte detta blir man fan besviken. Spring då. Okej, jag har minis. Vilka mats har jag nu då? Ja, men du har lite mats att jobba med. Det finns hopp. Det finns tro, hopp och kärlek. Hur många av er tror att jag vinner då? 6 pers kvar. 4 kills. Bara lasersvärd. Bara använda Lukes lasersvärd. Specifikt. Alltså jag... Med tanke på hur svettiga de här är som jag möter så... Nej, jag är osäker. I am very unsure. 700 mats. Det där kommer ta slut ASAP. Borde jag bara hålla low key här nere eller borde jag gå upp och kötta? Eller borde jag springa från bush till bush? Problemet med de här är också, börjar någon skjuta på mig och sen om jag ska bygga så är risken att jag står och slår med denna istället. Det är alltid så med lasersvärd. Åh nej, nu är det många här. Vi har så här. Oh! Down he goes! What a play by Kebby! Pass, nu har mina minis nu, det gör han. Han snodde mina minis, va? Han har mythic bursten där uppe. Okej. Okay. Fick jag någon mat? Oh, jag har massa mats. Hade jag bara kunnat slänga mitt lasersvärd så hade jag dratt den där. Eller hade jag haft en sniper så hade jag bara gått ut och snipat han. Men vad har jag? Jag har Lukes fjantsvärd.
Jag har height! Nej, det har jag inte alls. Nej. Jag har inte height. Jag måste ruta. Deffa! Rulla in! Så, jag är inne. Tre pass kvar. En bredvid mig. Där och en där. Vi branchar ut lite här. Så, jag vill inte slösa mina shark splashes. Det jag kan vinna med här, det är ju bollarna och heal off. Och det är legit om jag gör det, eller hur? Det är legit. Okej. Okay. Alltså vill jag försöka skjuta ner han på något sätt? Okej, okay, nej, jag vill in i mitt bås igen. Let me in! Ja, men alltså in med det då. Åh, jag behöver offra en shark splash för detta. Känner att jag behöver ha height. Nej, okej. Okay. Jag går in igen. Han hade height. Vi chillar här nere. Det här kan bli jobbigt. Travis! I see you, man. Men alltså, jag vill ju teama. Jag har mycket mats, jag vet. Jag har massa mats. Men nu är det rotating. Nu är det moving. Han är fortfarande där uppe. Jag kan hoppa upp och dra en boll på han. Borde jag göra det? Eller ska jag chilla lite? Jag behöver markera zon. Jag behöver markera. Nej, jag hinner inte ens markera zonen. Jag vet ju fan inte ens var jag springer. Samla lite mats. Okej. Jag drar den. Där ja. Dör han? Han dör! Dö! Han lever! Hur? Hur lever han? Hur lever han? Han har ett HP! Travis, ska jag skicka ut honom eller? Jag sparar mina bollar. Ta hans mat. Han ska inte besno all mats här. Jag ska MS skriva upp. Nej, jag fick inte ens den. Launchpad. Vi lägger den där så att han inte kan launcha upp. Vad launchade han till? Jag har massa mats. Jag blockade ut han där. Jag ser inte zonen. Jag ser inte zonen. Ner och slåss då. Och där vinner jag. Jag vinner med bara lasersvärd. Jag vinner med bara lasersvärd. Där har vi det. Kebben i Kajse. Jag vet inte hur många år jag har gjort denna challengen. Men ja, där har vi det. GGVP. Bara använda lasersvärd och heal och shockwavesen. Det är ni. I alla fall, se ni detta på YouTube. Dra en fet tumme upp. Subscriba på kanalen och använd gärna creator code kebab om ni vill supporta mig. Så ses vi i nästa video. Ha det fett. Hej.